Då mina vänner, så har det blivit dags för Jenny att svara på era frågor om barns oro i samband med skolstarter. Det är många som har mejlat så att vi kör igång. Direkt, ja, men vi sitter igång på en gång. Hej, min dotter är 12 år och ska börja sjua till hösten. Hon brukar sällan eller nästan aldrig ta hem någon och leka eller gå hem till någon annan. I skolan så har hon kompisar, men hon är nöjd med att träffa dem där. Jag som själv är något av ett socialt monster blir jättestressad av att hon gör så lite. Men hon tycker om att gå hemma och pyssla och läsa och baka ska jag peppa henne till fler sociala aktiviteter eller ska jag killa och låta henne vara? undrar en extra. Pappa. <laughs> det var insiktsfullt tänker jag, att han skrev under med extrovert pappa. Mm. Därför att Jag tror att det. ofta är så här. Om man själv är liksom, ja, men som man beskriver, ett socialt monster så kanske man blir lite stressad om ens barn väljer att faktiskt vara hemma. Mm. Men eftersom man faktiskt, han har kollat av vad hon verkar ha kompisar i skolan och hon är nöjd med att vara hemma, och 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 gå runt och så och är det något större problem. Ibland kan man ju behöva liksom peppa och boosta sina barn att våga göra saker. Men här verkar det som att hon är nöjd med sitt liv. Och, om man är mer av en introvert person då får man mer energi av att göra saker på egen hand. Kanske just så här, pyssla, baka, läsa som den här tjejen verkar gilla. Och han kanske mer får energi av att träffa vänner, den här pappan då. Och därför tänker jag att det här är ju sättet att vara på. Man är olika ja, man är olika helt, helt enkelt. Och där måste man liksom tona in sitt barn. Men det verkar ju som att han gör eftersom man mm. faktiskt ställer frågan. Mm. Vad ska jag göra? Så att det är ju jätte, jättebra. Och det jag säger han... kanske mycket om hemmiljön att hon trivs så bra. Ja men exakt. Att, att hon härligt. tycker om att vara hemma. Och, men däremot man märker att det är något problem att de faktiskt skulle vilja våga lite mer, fråga vänner och så, om det handlar om ett en bristande mod eller så. Du kommer ju faktiskt hjälpa mm. sitt barn, även om du ska börja sjuan, att men vi kan bjuda hem lite folk på pizzakväll och filmkväll mm. eller så. Mm. Men så, så kan jag ju så kan jag känna med mina barn också ibland, mm. så att de tycker att de träffar sina klasskompisar så mycket mm. i just skolan och på fritid så ja. det kan vara så att det är skönt att vara hemma lite och att sommarlovet också blir en slags där ja men nu kan man ta lite lugnt, mm. man vet men det kanske är så. Menar, det är mycket i, i det här samhället det alltså det utgår från en sociala kompetens på något mm, sätt. Liksom. Verkligen. E och så här, hur många vänner har man? Vilka middagar har man bortbjuden på? Allt vad det är ha. Ja, det är ju lite grann ja. så i livet. Liksom. Men förebilden är på något sätt att vara extrovert. Och då är det jätteviktigt att komma ihåg att alla inte är Nej, det. Så precis. att inte alla som inte är extroverta då känner sig misslyckade för att verkligen. de inte träffar människor hela dagen ända. Och kanske liksom trivs med att vara själva. Mm. Så att det är jätteviktigt att uppmärksamma det tänker jag. Att så här, ja, men mår man är bra av det så är det helt då är är det olika helt det är så man ska få göra vi ja. mm. uh, Hej, min son har ont i magen och verkar orolig inför skolan och det gör mig superstressad. Jag har frågat honom massa gånger om vad det är han är orolig inför men han vill inte säga det. Jag hade själv en jobb i skoltid och nu är jag jätterädd för att han ska ha det på samma sätt. Vad ska jag göra? Här låter det som att det är en förälder som är väldigt orolig liksom märks på brevet och antalet utropstecken och så där också. Och här tänker jag att det handlar lite om att herbergera sin egen ångest. Alltså att okay, tolerera att okay, jag vet inte exakt vad som kommer hända. Jag vet inte vad mitt barn är orolig för. Och kanske är det så, det låter som att den här föräldern har frågat barnet jättemånga gånger att man kanske känner som barn då att om ens föräldrar är så här oroliga, då kanske man inte får jättemycket hjälp av att berätta om sin egen oro. Om föräldern bara suckar och, och liksom tycker själv att det här är jättejättejobbigt. jättejobbigt. Man behöver liksom kunna få säga något till en person som, okej okay, vad ska vi göra då som man känner kan hantera det här? Man att... kanske inte vill belasta. Nej, man kanske inte vill belasta föräldrar så därför tänker jag att man ska liksom kanske backa ett steg. Men sen när man väl börjar, om man kan fråga igen att ställa lite liksom specifika frågor okej, okay, men hur, hur... Hur känns det på rasten? Vem brukar du, vad brukar du göra på rasten? Eller ställa lite konkreta frågor. Att säga så här: Hur det var det i skolan idag? Det är så allmänt hållet, så då brukar de flesta barn bara säga bra. Men mm. om man frågar sig vem satt du bredvid i matsalen, eller vad, vad gjorde ni något roligt på rasten, eller hur såg det ut? Och sen så behöver den här föräldern ta sin oro med en annan vuxen person om det finns en annan förälder, eller om det finns en vän, eller så. Men inte när barnet hör, utan barnet behöver känna så här, Min mamma eller pappa lita på att jag klarar skolan. För annars får barnen också en känsla av att min förälder tror inte att jag fixar det här. Och det var det där med att överföra sina egna känslor. Ja, att det exakt. Så att så där kan det kan man verkligen behöva. Och jag förstår att man är jätteorolig, särskilt om man har haft jobbet i skolan själv. Så det är inte det att jag inte förstår mm. det, men att man måste försöka så här, okej, okay, jag håller det lite för mig själv. Så. Mm. Vi har en tillfråga från en orolig mamma. Jag har en fyra och ett halvt åring som hela våren inte har tyckt om sin förskola alls. Och inte heller föräldrarna. Och efter mycket av så har de då bytt som, som till en ny förskola, förskola som känns jättebra. Men nu vill den här fyra och ett halvt åringen inte börja på den förskolan heller utan fortsätta på sin gamla. Mm. Då är frågan, ska en fyraåring få bestämma eller ska vi bestämma vad vi egentligen tror är bäst för henne? Vi bor precis vid den gamla förskolan så hennes granna går där och kommer gå förbi den och så, säger den mm. mamman. Jag tänker Om det har varit så att hon hela tiden inte gillat förskolan, föräldrarna inte heller har tyckt att har funkat bra- och de har nu faktiskt bytt... Alltså föräldrarna vet ju vad som är bäst. Om man tänker att ett barn ska få bestämma vad de vill göra på kort sikt så brukar det ju, då kanske det blir att aldrig gå och lägga sig och bara äta mm. godis. Men man vet att liksom, nej men vi vet vad som är bättre. här. Och Där gäller det att man vilar i det beslutet som förälder. För barn barn gillar, ogillar ofta förändringar. Mm. och Det är också väldigt svårt för dem att föreställa sig hur det ska bli. Men man vet vad man har varit med om man vet vad man känner till. Och då kan det vara ett sånt som vi pratade om lite innan: eh, förut då att man kan gå och titta på den nya förskolan, man kanske kan få gå dit och träffa, man kan göra en ny, alltså man gör en ny inskolning alltså där föräldrarna är med lite grann så att man gör en. En, liksom, en ordentlig liksom, nystart för det här det barnet. Och Då blir det lättare att ta ställning. Men att man själv vilar i beslutet. som förälder. Vi tror att det här kommer att bli bra. Det är därför ska vi gör man, det här därför Ska man påminna om att det varit jobbigt på förskolan tidigare? Jag tänker att tänker Man kan säga så här. Du sa ju själv att det här inte var bra. Mm. Det här, vi tyckte också att det fanns saker som inte var så bra. Nu, ska, nu har vi valt en annan, en annan som förskola vi som bättre. vi tror är bättre. Mm. Så man kan absolut säga sina skäl liksom, igen. Och sen men man trycka man på att na, men verkligen vi, vet, vi tror att det här blir bättre. Och det är ingenting som det här barnet kan bestämma. Så. Mm. Ja, vi tar en fråga till. Eh, hej, min sjuåriga son vill inte gå till skolan de dagar det gymnastik på grund av att han inte vill duscha eller visa sig naken inför de andra killarna. Hur kan jag avdramatisera det här inför eh, detta läsår? Det är svårt att eh, locka honom till skolan de här dagarna och är ledsen han är ledsen och han vill att jag ska hämta honom tidigare. Jag tycks inte få reda på orsaken. Mm. Om det är så att han liksom ändå gillar jumpan men bara inte vill duscha. Alltså då tänker jag så här att så svettiga blir inte sjöra. Man kanske kan prata med liksom gympalärarna och okay, att man under en period liksom får tvätta av sig på toaletten eller duscha när man kommer hem eller så. För det viktiga är att han faktiskt går dit och mm. inte liksom hämtat tidigare. Man vill inte starta en trend av att ja, det här barnet kommer inte gå i skolan de här gymnastikdagarna. Så det som funkar om jumpan funkar. Sen kan Försöka, liksom, vad Är det Är det liksom äckliga duschar, eller är det att någon annan har retats? Eller vad handlar det här om? Och då se till att det kanske finns en lärare i omklädningsrummet som kollar så att det inte händer knäppa saker när barnen är själva. För ibland lämnas de ju ganska ensamma. Mm. Men inledningsvis tänker jag att om han inte vill duscha där alltså, då kan han väl få låta bli det under en period. Mm. Men att det viktiga är att man ändå är med på aktiviteten. Att är på men låter inte som att det är det som är problemet, utan mer själva duschningen efteråt. Och Då är det jättetråkigt om hela dagen ska bli förstörd för att han är stressad. för att han ska ja, I framtiden absolut, så måste mm. han säkert börja lära sig duscha. Då, men... Ingen byggdeal, tänker jag. Mm. Men jag tänkte, det, Jenny, att du sa en hel del kloka saker tidigare i programmet också innan du svarade på frågorna här. och En av dem tycker jag var att om det nu finns en oro inför barnen när de ska gå till skolan så går dit nu. Vi har en vecka kvar ungefär mm. när man börjar gå dit och gå runt på skolgården och kolla lite ja, se om det så, ja, så här ska du nog gå och så. Där. Det tycker jag bara är en bra idé. Verkligen att det blir konkret för en ja. dag. kolla. Finns det någon man känner som ska börja samma klass? Har man hört talas som läraren? Man kan bildgoogla lärare. Ja, <laughs> liksom. ja visst. Ja. Mm. Ja, men jättefina råd, Jenny. Tack så mycket. och Vi önskar alla barnen här i skolstart. Det gör vi definitivt. Ni har, Men njut lite, det är några dagar kvar. Ja, det så att, är det. Ja. Ja,